Är det bra eller? Andreas har inte Facebook. FaceTime. Okej. Du kan svara. Nej, för min jävla dator suger. Ja, men... Okej, ring honom. Okej, vad du för lösengård? Men jag har 8888. Visst. Nej, nu vet alla vill lösenord på min iPod. Emma, köp den. Okej, Emma. Emma, gå ut därifrån. Säg till Andreas att gå in på Skype. För att jag filmar, okej? Okay? Emma är en bra slav. Hoppas inte bra, Simon. Nu behöver bara kolla den här videon så vet jag ditt lösenord. Va? Men alltså, det är bara iPaden. Ja. Jag kommer ändra innan det. Det är bra jävel. Döda dina egna. Oh, nej, inte två jävlar. Jag hatar dem. Okej, okay, en dog. Nej, men Johan kör. Johan, det hörs väldigt mycket. Kan du sänka ljudet lite? Sänk ljudet. Jaha. Men inte jag vill sänka ljudet. Andreas bara råkade ringa mig. Andreas. Det är sånt som händer. Va? Vad är Andreas? Alltså, jag är lite sjuk nu alltså. Så, ja. Men jävla ljud, jag sänkte av det. Nej. Vänta. Så nu fick jag hosta. Nej. Tillfälligt avbrott. Men ni, nu är tillfälligt avbrott borta. Alltså jag sänker ljudet. Vad är problemet? Jag fick double ammo på barrel. Okej, okay. Sådär. Nu ska jag plocka upp ammo. Ja, den är Simon ska. Nej, jag har. Johan, du är lite efter. Alltså jag hatar de här knapparna, men okej, jag får stå ut. Okej, det här kan bli jättejobbigt, men... Bam. Nej, det var ner knappen. Ja, nu ändrar... Man kan bara hålla in och peppra mig. Hallå, zombies! Vänta, varför är det ner knappen? Men nu är det så. Döda mig! Vem är det där? Så du dö? Ja. Kabam! Kolla, hallå, döda bara. Mig då, zombies! Kan ni inte döda mig, eller? Ja, ni kan inte döda mig. Men döda mig då! Du skrattar åt dem nu, då blir de inte glada. Då lyssnar de inte på dig. Skiter du dig? Jag skiter inte mig. Oj då. Jag är omringad. Jag gör en... upp, down. Det är ner. Visste inte du att det var ner, eller? Var det jag? Jag har inte sagt någonting. Simon, du är helt efter. Jaha. Så, nu ska jag skjuta. Hej, funkar. Command zombies, nu är jag förberedd så nu kan inte ni vinna. Du vill ju dö, sa du ju. Men tyst nu! Vem ser det står du på? Men jag bara tänkte. Ja, du tänkte att jag skulle vara död. Ja. Men gör något sånt! Men alltså jag tänkte ju bara lite. Ja. Lite högt. Okej, okay. Nu ska jag...